Jag har lite puré, Charlie. Vill du ha? Oj. Ja. Inte jättegott, va? Ska vi ta lite vatten på det? Ja, vilken duktig kille. Det var väl godare. Oj. Det var väl godare med vatten. Du har lite mer puré. Du har lite mer sån. Ah. Vilken annorlunda smak. Vilken annorlunda smak. Vill du ha mer? Det gick bättre nu. Man måste vänja sig.